Och jag har faktiskt passat på att utforska Katalonien. Jag har åkt andra hållet till Tarragona. Och här har vi idag chansen att se något som är unikt. Det vill säga Tarragona vandrande spelare. Jag har spelat en station här på den här platsen av ett folk. Och nu avslutas den föreställningen med att varje koll, varje kapitelsförening bygger en spelare, en man ovanpå en man, 4 nivåer. Här klättrar den lilla personen i toppen. Sen så bandar de upp den här skjutsträffan som vi står på. Den är på en hög. Absolut. Här står en komplett. Det är verkligen inte gammalt. Det är så här. Det är en spelare. Jag ska säga vara korrekt. Nu börjar solen vandra upp för trappan. Hur man börjar kan rycka i taktfall. Knappande för att ge plats eller för att hjälpa de som vandrar. Här har vi dem. Kommer de upp. Jag förstår här att det inte är möjligt. 4 nivåer människor går upp på en trappa tillsammans. 20 steg upp och 20 steg neråt. Och sen så går de en promenad på i alla fall 300 meter. Det är en liten trång gata som slutar och som också den har ett trappsteg. Ja, det är fascinerande att leva här. I Tarragona, Katalonien.